Fick med där. Vi tar det en gång till. En hungrig gädda passar på att hugga den fasthållna harren rakt i händerna på Anders. Såret tejpades och därefter släppte de inte fler harrar efter varandra på samma ställe. Jag trodde fan att beta och det inte var bra. Man har plågat sitt liv så det kanske var välförtjänt. Fick du med där?